Kenya to guld. Och han öppnar ju klart hårdast här på bana 3. Rycker direkt åt sig ledningen här. Ingen tvekan om att han vill ligga först. Vi ser vad Oman gör, Etiopien i grönt linne. Blir lite tuffa där. Det är australiensaren Mathews som 25 och 9. En bra öppningsfart. Så sjunker tempot som var vi tidigare på andra 200-ringen. Så går man ut. Och bättre position. Nu har vi de två favoriterna sida vid sida. 55 och 4. En våldsam snabb öppning. Så det kommer säkert gå fort här på andra varvet. Båda britten Langford ligger trea. Så vi spricker upp lite där framme och så vi ser. Trycker igång slutspurten här. Redan på 200 kvar. Kipketer före Umar och Langford trea. Och så är det holländaren van Diepen som är fyra. Och så trycker Kipketer till. Får någon meter till Umar. Men Langford hänger med riktigt bra. Och lyckas han passera till och med? Ja, visst gör han väl det. Langford tar lite överraskande den andra säkra finalplatsen. 1.48.